Hallå allesammans och välkomna tillbaks till Dark Souls 3 mörka värld. Jag heter Anders Sandberg och jag ska försöka besegra alla bossarna på powergaming.se. Tyvärr så fick jag lite pisk mot Jorm i förra avsnittet. Jag beklagar hemskt mycket för detta och hoppas att ni har överseende med det. Nu ska jag försöka minnas vilken... Just ja, Honor Londo. Hit ska vi. För nästa boss, helt enkelt, i vårt lilla äventyr. Och jag hoppas att jag inte går till samma möte. Till samma ödemötes som mot Jorm. Det var lite pinsamt, tyvärr. Men, å andra sidan så... Det som inte dödar, det här där. Och det som dödar i Dark Souls 3... Ja, det ser helt enkelt till att man blir ännu mer målmedveten och besluten om att komma vidare. Det är i alla fall den erfarenheten jag har fått med mig. Ja, de här är lite småroliga. De är tämligen lätta att besegra också. Och ger löjligt mycket bra själar. Här kan jag varmt rekommendera om ni vill. Om ni vill grinda efter själar så tycker jag absolut att det här stället där de här två soldaterna är plus en ytterligare soldat med röda ögon uppe här till höger han där är väldigt, väldigt effektivt. Bara springa upp och ner och slakta de här. Se till att ha allting som gör att ni boostar bättre. Se till att ni har allt som boostar... Vad heter det? Allt tänkbart som boostar... Själinkomsten, naturligtvis. Själinkomsten var det jag skulle säga. Sånt ord. Nu ska vi se om jag kan besegra Aldrich. Fast den här gången får jag klara mig själv. Det är inte första gången. Det var ju faktiskt bara i förra avsnittet som jag... Lite hjälp. Där borta har vi en. Hon, när hon tar för mycket skada så tenderar hon att teleportera sig. Ouch. Det gjorde ont, kärring. Svansen är definitivt the go-to place för hennes svaghet, eller vad man ska säga. Gör ganska bra damage alltså. Jag borde undvika den där HE:n. Det känns som onödig skada. Nu i andra fasen så börjar det göra lite ont. Oh fudge. Ajajaj! Tämligen mycket damage! Jag tror jag undviker den där ojen för den här gången skull. Jag har inte så mycket kvar att komma med. Visserligen inte hon heller. Men där kom en pil. Perkele. Jag slår från henne nu, jag dör typ. Om inte hon dör först! Dog hon först! Oh.
Det var tur. Fruktansvärt mycket tur. Prince Lothric is in your hands. Ja, fast jag tänker inte ta hand om honom just nu. Det kommer jag faktiskt inte göra. Men jag kan leta upp första bästa bonfire. Det kan jag faktiskt göra. Ja. Och under tiden som vi inväntar nästa bonfire så kan jag säga att det där gick som jag förväntade mig, eller som jag hoppades på. Jag dog inte. Och det får jag väl vara tacksam för, I guess. Åh, när du. Nej, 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 nej. Jag vet vad som händer när jag pratar med dig. Jag kommer inte prata med dig nu. No way. Jag stannar här. Och så tackar jag så jättemycket för att ni har kollat på en avsnitt av Dark Souls 3 Boss Run här på powergamer.se.